Ingenting går förlorat för alltid. I den här världen pågår en sorts smärtsam utveckling. Det är förtvivlade människor. Människor som förlorat kärlek, som får världen att gå framåt. Jag försöker knyckla ihop hjärtat till en hård klump. Jag försöker lära mig att leva som död. Längtan efter det vi lämnat bakom oss och drömmarna om det som komma skall. De döda ska bli ihågkomna och kämpa vidare tillsammans med de levande. Vi tänker inte dö i hemlighet längre. Världen kan bara röra sig framåt. Domedagen. Nu kommer alla tro att de är galna. Inte bara jag. Alla kommer att se saker. Sjuka män ser änglar. Kvinnor säljer sina hus. Pappadockor vaknar till liv. Det är bara en mardröm som den verkliga världen drömmer. Sen vaknar den och allting är bra igen. Det finns inga änglar i Amerika.